Hej alla barn! Ni kollar på Lek med oss. Idag ska babblarna fira jul och öppna julklappar. Och här har vi ju allihopa. Och de är nog sugna på att börja öppna sina julklappar. Och vilket fint tåg de står på här, som finns runt julgranen. Och under här har vi ju massa julklappar, så babblarna måste hitta vilken som är till vem. Och de ligger ju under julgranen. Nu tror jag att babblarna är redo att börja leta efter sina julklappar. Undra vem som vill börja med att leta efter sin julklapp. Bobo vill börja. Nej, det där var fel. Den där var till Diddy. Ja, här står det god jul Bobo. Så Bobo får ta med sig den så öppnar vi den sen. Och vem ska börja leta julklappar nu då? Dadda vill leta. Ja, kolla vad bra. Dadda har hittat sin julklapp. Då får du ta med den. Så är det nästas tur att leta efter sin julklapp. Dodo! Dodo vill leta. Dodo! Jättebra! God jul Dodo står det på den här julklappen. Så Dodo får ta med sig den så öppnar vi den sen. Och vem vill leta efter julklappen nu då? Bibi! Bibi vill leta. Ja men där hittade ju Bibi. God jul Bibi står det. Så du får ta med dig den Bibi så öppnar vi den sen. Babba vill leta. Nej men titta vad bra. Babba har hittat sin julklapp. Suveränt. Då är det nästas tur. Diddy vill leta. Diddy leker med katten Frasse. Diddy. Ja men titta vad bra. Diddy har hittat sin julklapp. Så himla bra. Då vill öppna sin julklapp. Oj, vad var det där för någonting? Det var ju massa grejer. Massa jättesöta leksaksdjur. Vilken bra julklapp.
en liten björn, en elefant, en höna, en giraff och en pingvin. Så bra, då är det nästa tur att öppna. Bibi vill öppna. Ja, vad var det där för någonting, Bibi? Så himla fin säng Bibi fick. Ja, den här måste du ju provligga, Bibi. Ska vi bädda ner Bibi i sängen? Känns det bra, Bibi? Så bra, då är det nästa tur att öppna. Bobo vill öppna sin julklapp. Vilket fint badkar Bobo fick. Och sen en liten badanka också. Och en stor badanka. Det här måste du ju prova, Bobo. Ser jättemysigt ut. Där sitter du bra. Då är det nästans tur att öppna sin julklapp. Babba vill öppna sin julklapp. Wow, vilken snygg bil! Då får du provåka den här, Babba. Då är det nästas tur att öppna sin julklapp. Diddy vill öppna sin julklapp. Oj, Diddy fick en jättefin leksakshäst. Vad tjusigt. Den var ju jättefin och en sadel. Den måste vi sätta fast här. Och sen här har vi tyglar. De ska vi också sätta fast. Så nu är det dags för Diddy att rida. Då är det nästas tur. Dadda vill öppna sin julklapp. Ja, vad var det där för någonting, Dadda? Det var som en liten vagn, korg eller någonting. Och i den här fanns det två hattar. Så himla bra. Jättesnygga hattar. Vi får prova den första hatten. Det blev ju jättesnyggt.
fötterna. Jättebra. Den kan vi lägga här i den här korgvagnen. Och så testar vi nästa hatt då. Nu har babblarna öppnat alla sina julklappar och de fick ju jättefina saker. Så vi får leka tillsammans med dem en annan dag. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då!